1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 stycken. Jag tror att de alla är typ samma. De där är raka, de här är snurrade. Så lite blandat då. Sen är... Ja, jag ser det där, kan du sitta och äta, ja. Sen har jag köpt väldigt många glutenfria bakmixar också. Grovmix, brödmix, ekologisk brödmix, glutenfri. Och sen knäckebrödsmix. Och sen är det, var det 6 stycken såna här för 79 kronor. Och sen är ja, det här for Saturday. Ja, det. Och sen, jag älskar ju glada strumpor. Men jag köper aldrig med ett ordinarie pris. Utan jag brukar köpa dem just när det är på Matsmart. Massa tandtråd. Gillar de som har den här modellen. En bok om städning. Okej, vänta lite. Plåstertejp och sen ett paket sån här. Behöver hon gå ut eller vill hon gå ut? Båda katterna är inte gå ut. Vill jag inte gå ut? Vill inte Ronja gå ut? Där är katten. Där är Ronja. Du ska få gå ut, Lovis. Ja, ah, ja. Jag behöver träffa honom. Ja. Ah. Ska du låsa upp till henne? Ja. Ronja vill också gå. Ronja vill gå. Öppna. Så ja. Bra. Nu. Ronja sprang ut. Ronja, han springer ut. Hon redan äta. Ser du? Ja, han är ute. Ja, hon är redan ute. Nu behöver jag dänga. Bra. God morgon och välkomna till en ny video. Vet ni, jag kom på en sak nu, att jag har glömt sätta på pressändningen igår. Barnen lekte i sandlådan igår. Och jag glömde sätta dit pressändningen igen, men jag tror inte att det är någon fara. Alltså jag tror inte katterna i området riktigt kanske förstått att det finns en sandlåda här än. Eller så gör de det, jag vet inte. Jag hoppas att ni mår jättebra, jag mår bra. Här har jag i alla fall inte varit någon katter nu, tror jag. Jag ska lägga på pressändningen här. Min bil är ju trasig. Jag har beställt reservdelar så det kommer. Men Linda och Robert skulle åka in till Gävle idag i alla fall. För de ska åka in och köpa någon bokhylla eller vad de ska handla. Och då ska man ändå passa på att hämta hem min möbel från Jysk. Ja, så det är jag jättetacksam för. Men hörni, jag ska sätta mig i soffan med Mellon en stund. Och ja, vi ses när... ja, jag vet inte... Jag ska lämna honom till förskolan. Titta. Det är flera stycken som har skrivit mig och frågat vart kommer de här byxorna ifrån. Det här är ju Liselott som har sytt. Hon äger sitt eget företag som heter Swan Collection. Det finns på Instagram. Hon syr både vuxenkläder och barnkläder, så ni kan gå in på hennes sida och kolla. Det är inget samarbete, utan hon skickade dem här till mig och jag älskar dem. Jag har beställt 2 par till byxor ifrån henne. För att hon är så... Alltså det här är de skönaste byxorna jag äger. Det är de jättefina, jättesköna. Väg till förskolan. Vi går ju numera till förskolan eftersom att jag inte har någon bil. Men det kvittar, jag kan lika gärna fortsätta gå sen även när bilen är lagad.
Men vi gick precis förbi en granne och så har de ett växthus på tomten. Så mamma, det är ett växthus där. Ja, det är ett växthus där. Där inne växer man. Ja, kanske man gör, eller åtminstone växterna. Vad gulligt sagt, där inne växer man. Det var en bil, ja. Det är mysigt när man går med honom så här, att han hinner vara med och se så mycket, så han pratar så mycket. Bilen körde jättefort, ja. Ja. Den vita bilen körde fort, ja. Ja. Ja, vissa bilar gör det. Ja. Ja. Sjukdom kan man inte rå för. Jag tycker oftast när jävla sjukdomar kommer när det är så jävla olägligt, du vet. Värdelöst. Varenda gång. Det var tufft. Jag började på min vanliga runda. Och sen sprang jag in i skogen och körde ett spår där. Fy fan, alltså sån här upp och ner hela tiden. Sjukaste intervallpasset jag har kört, alltså. Och jag stannade inte en endaste jävla gång. Jag är så jävla stolt, men fan vad tungt det var. Jag måste äta lunch. Jag ska definitivt göra det igen. Och sen utöka spåren allt eftersom jag sprang 5 kilometer idag. Det är nu man egentligen vill äta kall mat. Typ en tonfisksallad. Fan vad gott. Dags att hämta mellon. Jag har fått in min uppgift. Jävlar vad skönt det känns. Jag funderar på om jag i närtid ska försöka ta mig iväg och köpa grejer till huset. Känns aktuellt att prioritera. Mamma kommer snart, Lovis. Västen bara för att jag inte har en fickor på mina kläder. Ah, ja, vi drar och hämtar mellan det från förskolan. Sen tar vi helg. Det är fredag. Herregud, så skönt. Det enda som inte är nice med det är att det är under lördag och söndag kommer jag inte kunna löptröna någonting. Jättevarmt och skönt. Ja. Ska du ha den, Melly? Ja. Linda kom förbi med mitt körkort och de här möblen som jag har beställt från Jysk. Och de var ju ändå inne i stan. Så då ringde hon och sa att de kunde hämta den åt mig. Jag har beställt en... Det är typ som en soffa som ska vara här sen. Men det är 2 fåtöljer och ett bord i mitten. Men det ser ut som en soffa liksom. Jag köpte den för alltså 50% rabatt, vilket jag är skitnöjd över. Nu kostar den 2,8 igen. Liksom. Nej, tack. Så hon i alla fall kommer hit med den. Jag har krattat bort barren härifrån gången. Så ser den ut. Ja, men ni ser ju. Och så är den grå. Så det liksom är ett bord här och sen är det som 2 fåtöljer där. Det enda jag har... Alltså människor som har den här eller har haft, de är jättenöjda med den. Men den är jättesvår att montera ihop ensam. Så jag tänker inte ens försöka. Vi lägger bort den här bara.
Så tar vi och fixar det. Ja, kanske imorgon då, för då skulle Linda de komma hit och leka lite. Så den här får jag väl ta in, tror jag. Jag vet inte. Cykeln funkar i alla fall. Jag har pumpat upp den så vi ska ha en cykeltur imorgon, sa jag till Mellon. Singer igår. Och så på Eskalmen här, så det är så kul. Jag har varit jätteglad. Det är andra gången någonsin i historien som jag har rätt på gissningarna. Och den här säsongen tycker jag att jag är liksom mer närvarande och kan gissa på fler. Så det känns jättekul. Jag är jättetrött. Jag har sovit dåligt i natt. Jag vet inte riktigt varför. Men jag har sovit riktigt dåligt. Jag kollade på, jag hade en kompis här igår kväll, vi kollade på Masked Singer och sen kollade, jag håller på att kolla på Love is Blind, 6:e säsongen från USA. Jag tycker det är en fascinerad serie, jag har sett alla säsonger, även den svenska. Så vi kollade ett avsnitt på den och sen så skickade jag hem honom och jag bara, nej, jag får fan åka hem, jag måste gå och lägga mig. Så gick jag och la mig. Somnade jättefort men ändå, trött idag. Så jag försöker vakna till. Jag har lite smått huvudvärk också. I morse var sopbilen här och sopade upp allt det som var på gatan. Men vet ni, igår kväll så gick det en kvinna här och blåste bort. Jag trodde att det var sopföretaget. Det var ju min granne Laila som var här och blåste. Alltså, så sjukt. Jag började typ gråta när hon sa det. Jag bara, men gud, var det du som gjorde? Hon bara, ja. Jag bara, men åh. Jag ska bjuda henne på lite kaffe. Då ska vi sitta här och snacka lite. Jag säger det återigen, alltså jag har hamnat i himmelriket här med alla mina grannar. De är helt magiska. Shit, vad fint av henne att blåsa. Nej men alltså, va? Så sjukt fint, omtänksamt av henne. Jag gick och la mig med Mellon för att han var så himla gnällig. Alltså, trött. Och så somnade jag också. Jag sov jättedåligt i natt. Så det kan ju vara så att han också sov dåligt i natt. Men vi gick i alla fall och sen sov fortfarande en stund. Så jag ska väcka honom alldeles strax. Och jag tog tempen på honom ifall att det skulle vara så att han faktiskt började bli sjuk. Men han hade absolut ingen feber. Så fort han vaknar ska jag värma lite mat till honom också. Och sen tänker jag att vi cyklar iväg. Jag måste bara hitta min hjälm. Jag vet inte vart jag har lagt den. Så jag behöver leta efter den också. Så att vi kan cykla till Bergby och Godishörnan. Det blir typ 1,5 mil fram och tillbaka. Men det blir skitskönt. Nu vaknar han. Hej prinsen. Oj, har du sovit gott? Mm, vad skönt. Min snöre här. Ditt snöre? Där är den. Där är snöret. Vi går och letar dem. De har ätit. Jag ska gå och leta efter min hjälm så att vi kan dra iväg på cykeltur. Och du lämnar där nere. Jag måste gå upp och leta efter hjälmen tror jag, för din hjälm är här nere. Men jag vet inte vart min hjälm är. Vänta, jag tar till den. Ja, vi går upp och letar. Har du hittat den väl? Ska du hitta den själv? Ja. Du är före mig. Jag är före dig. Inte där. Inte där, nej. Det är mina. Det är mina. Och mammas. Då har jag. Och jag. Och jag. Mamma.
träningsskor. Träningsskor? Ja. Vad är det? Jag lite andra väskor. Jackor också. Alltså, det var ju skitbra att jag gick in där, fast jag inte hittade det jag skulle leta efter. Eller det jag letade efter. Ska fixa det här rummet färdigt sen. Cykellarmen. Ja, jag håller på och letar. Det vore jättetåkigt om jag inte hade någon hjälm. Snowboardhjälmen. Det här kommer bli jättevarmt. Jag har gått en vagn. Mamma. Du tittar på den där mountain. Ja, ja. Håll den i. Lägg den där. Ja, jag ska lägga den där. Oj, ja, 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 ja. Oj, ja, ja, ja. Så många. Mm. Titta. Titta, så många. Mm. Den där behöver inte ta, för jag har kvar såna hemma. Oh, såna kan ja, du ta. Ja, ja, ja. Såna. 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 Oj. En till. En till, ja. Oj. Ja, sen räcker det. Lilla. Så, kan du lägga bort din sked då? Mums. Jag är helt slut. Nu ska jag tillbaka hem också. Här är helikoptern. Ja. Och bilen då. Jag fick ju punktering strax framför, eller vi hade kört förbi laggården tillbaka. Jag tror jag åkt 8 kilometer totalt. Vart har handlat? Här är bilen. Och börjat cykla tillbaka. Körde jag på en jäkla stor sten som gjorde punktering på däcket. Så vi gick upp till Elin, hon bor ju precis här. Så ska vi ta en fika och så ska jag försöka få med mig lite skjuts hem. Oj, oj, oj. Skit, måste laga däcket också. Ja, jag kommer. Bra då. Kläm dig inte nu då, för helvete. Så. Så. Det kan väl ligga så. Vi ska få skjuts hem med cykeln. Så fick jag ett lagningskit från Elin. Jag ska prova att laga punkteringsskiten på den här. Nu ska vi köra hem. Så tänkte jag bjuda Lina på en kaffe, en snabbis för ungarna leka. Vilken jävla dag. Ah, ja. Jag kom i alla fall 7,5 km totalt innan jag fick punktering. Men det var så gullig som bjöd på godis till kompisarna också. Vilket flyt att punkteringen var precis där den var. Alltså annars hade jag fått gå hem 5 kilometer och dra en cykel samtidigt som jag punkat. Åh, herregud. Nu måste jag laga mat. Jag hade först tänkt att vi skulle tagit en fika här, men vi var ju kvar där hos konan sen, så det blev ingenting utav det. Ja, jag måste laga maten i alla fall. Jag har ju ingen matlåda nu, så jag måste ju laga mat. Och ni vet ju, jag lagar alltid matlådor när jag lagar mat. Det här skiten får jag ta sen. Oj, oj, ibland bara skjuter jag på saker. Ofta. Men det kvittar och sen så ska det vara. Det här är rent.
kan vara det väldigt snabbt här idag, men då kollade jag aldrig. Nej. God morgon. Jag håller på att tvätta lite, städa lite, fixa det här vanliga man behöver göra. Jag har precis tvättat av mitt ansikte, men jag måste smörja in det med min Protopic-salva. Det här är det enda som fungerar när jag får eksem kring ögonen. Mina läkare har ju förstått att de här skoven, ni ser ju, skoven som jag får runt mun och ögon, de kommer ganska ofta, skulle jag säga. Och nu när jag liksom har ställt om kosten, alltså jag tror ju allt det här handlar om att man har, det här är mitt tänkande i alla fall, det är att har man obalans i tarmfloran, och jag har ju ätit gluten under lång tid, jag har precis tagit bort det, då får man nya skov. Alltså jag tror att huden visar hur man egentligen mår på insidan, och ja, jag försöker ju reparera det här. Ta lite tid. Jag tänker att vi ska... vet du, det svider och kliar och sticks och... Hej! Stopp! Är det stopp? Får jag inte komma förbi? Jo, snälla då. Snälla. Får jag komma förbi? Nej. Snälla, snälla. Nej. Snälla. Nej. Snälla. Busar du med mamma? Ja. Vi ska bygga de här lådorna. Oj ja. Oj ja, får jag komma förbi då? Ja. Tack. Vi ska försöka bygga de här. Vi börjar med den här översta. Det här är en skohylla. Och eftersom att jag hittade fler skor igår, så tänker jag att den behöver jag bygga. Du kan få hjälpa mig. Ja. Ta den. Ja. Jag ska bara ta fram en sax så att vi kan klippa upp den. Ja. Vi kan faktiskt sitta här i hallen. Det går jättebra. Kommer den då. Ska vi se vad det är. Hur man bygger upp den. Oj vad du är stark. Den är tung. Den var tung. Ja. En god leg. Tusen delar. Tusen delar. Tusen delar. Tusen delar. Tusen delar. Tusen delar. Tusen delar ja. Kolla. Titta mellan. Så här ska den bli. Den ska bli så här. Så. Ja, vänta lite. Nu ska vi se här. Christ. Oh my god. Ja, det är verkligen oh my god. Okej, det översta är. Så där. Vet du vad det ska bli? Det ska bli en jättehög skohylla. Ja! Det kan sitta jag. Sande. Sande! En A! Håll i hårt. Tack. En sån också. Den kan vara kvar. Oj, oj, oj. Titta, den här ska jag ha så. Nu ska den in här. Sen ska vi bygga upp hela ställningen. Och den här också. De ska använda då, ja.
ska visa. Kan du göra som mamma? Kan du göra som mamma? Ja. Titta. Ja. Jag kan så att du inte skär dig. Nej. En till här. En till där. Mm. Bra. Bra. Ja. Mycket golvhyllor. Mycket golvhyllorna. Skohyllorna, ja. Så, nu behöver vi lägga nya här. Titta. Mm. Där blev vi högt. Tanken är ju sen att jag ska ha den typ så, den här sommaren, för att man inte ska kunna gå upp där, eftersom att jag ska ha trappan där. Men fram tills dess så tänker jag faktiskt ha den här. Så att man ändå kan njuta av vädret här uppe. Fy fan vilken mysig möbel. Men... Ja, jag är skitnöjd. Jag tycker den är jättefin. Sen ska jag ha en ampel här med jordgubbar som hänger ner. Det kommer bli jättebra det här. Kolla Mellan vad fint det blev. Ja. Titta. Ja, det är kallt ja. Mm. Gick det med snoris då? Gick det? Ska mamma hjälpa dig torka? Ja. Ja. Och den här skohyllan vet jag inte om jag ska ha här nere, här inne, eller om jag ska ha den uppe. Vi har så mycket skor i den här familjen så. Men först och främst frukost. Jag har lite så här sjukdomskänsla i mig. För det första känns det som att jag börjar få urinvägsinfektion. Och sen att jag har de här utslagen i ansiktet så är jag så här, vi har tagit det lugnt hemma. Vi har byggt pussel, jag och Mellon. Alltså vi har köpt en så här 3D- pussel på en second hand butik i Gävle. Shit vad svårt det var alltså. Jättesvårt. Vi satt och klurade bra länge både han och jag. Men det var svårt därför att bitarna inte kändes självklara när man satte fast dem, även fast bilden typ sa att den var självklar så var det. Ja, det var ett knepigt pussel. Sen har vi byggt koja med den här kartongen från möbeln som ska vara där ute. Och sen när han inte längre vill leka kojan så byggde vi en bilramp med den kartongen istället. Så har vi hållit på att åka på den. Vi har ätit lunch. Nu har han precis ätit mellis. Ja, och så funderade jag på om vi skulle dra till Coop. Bara för att köpa lite mer mjölk. Jag har inte jättemycket mjölk kvar. Jag vill inte gå hem. Ja, hon kommer gå hem sen. Vi ska gå till Coop och köpa mjölk. För den är slut hemma. Lovis går med. Ja. Det är så Lovis är. Mm, ja, vi ska bara gå och köpa. Jag känner mig slut idag liksom. 100% urinvägsinfektion. Ronja går efter.
Ja. Hörru du, du kan ju inte skälla med den där munnen. Kolla, nu gick Lovis hem. Hej Steffe. Hej. Nu gick Ronny hem i alla fall för att hunden började skälla på oss. Jag är inte full min. Nej, Ronny gick hem. Ja, men jag tänker att det är bra i alla fall att komma ut och få lite motion och röra på sig. Även för Mellon så är det jätteviktigt att man får komma ut. Bråka, mamma. Bråkade Steffe med Lovis? Nej, nej. Helst att Bastian bara skulle vara hemma. Kallt, blåsigt. Med luft på hömmar i alla fall. Så vi tar en promenix. Det blir typ 2 kilometer fram och tillbaka. Så är det. Man har gått halvvägs i alla fall. Så det är bra. Nu ska vi bara gå resten. Ska se om de har vantar på Coop. Var det kallt idag alltså, så det är... Kalla med händerna. Det är mat. Ja, det är mat. Det är en thai-restaurang eller thai-kök där. Upp och hoppa. Kan du inte upp och hoppa? Vad är det för praktvurpa? Åh! Nej! Så! Det är bra. Ja, men det gör ingenting. Man gör bara så här. Så. Det är en grill det där. Ja. Det är en grill. Jag gillar att gunga. Gillar du att gunga högt? Vilken tur att vi köpte mer mjölk. Mm. Så. Det finns mer mjölk. Som tur är. Mm. Vad fint du har lagt här i sopbilen. Mm. Wow. Jag ringde precis till Aleris. Vi har fått en tid på tisdag. Till ortopedkliniken tror jag i Täby. Och jag har ingen aning om vad det gäller. Jag vet inte. De skulle göra en sån här... Mamma. Vänta lite, jag kommer Mellon. Jag kommer alldeles strax. Jag pratade ju förut med någon mottagning om att göra en sån här genetisk cancerundersökning. Så jag funderar på om det är det de vill att jag kommer dit för. Men det blir ännu mer osäker och typ rädd. Så jag ringde bara avboka och sa att de får ringa mig och berätta vad det är. För jag har inte fått någon brev. Oh, skitsamma, jag blev nervös i alla fall. Jag vet inte ens om jag vill göra den här genetiska cancerundersökningen. Alltså både min mamma och min mormor hade ju cancer. Och jag vet inte om jag vill veta någonting. På något vis. Obehagligt bara. Vet ni, vi har ätit middag. Vi ska bara mysa och chilla. Jag har precis lagt upp på Instagram typ så här husmors tips på urinvägsinfektion. Jag tror att det var efter att jag var ute och cyklade igår. Det blåser ju en hel del på muffen när man cyklar liksom. Och det var inte jättevarmt ute. Jag tänker att det har med det att göra. Så, jag avslutar här. Vi ses snart igen. Åh nej, hitta på de stjärnorna. Ta hand om er så ses vi snart igen. Jag är lite mer pigg och glad igen. Puss och kram, tack för att titta på den här. Hejdå.